think you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. So you won't see, cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the välkommen till den här videon. Som du nu har fått se så håller jag på att flytta in. Det är ett kaos här, alltså det är så kaos. Så jag vill inte visa, det är liksom inflyttningskaos om man säger så. I och med att jag flyttar in så blir det så stökigt. Jag har nu som ni har sett tagit hand om mina kläder. Jag har även satt in lite av grejerna i diskmaskinen som ska diskas. Just nu är klockan 18:35 och jag är superhungrig. Jag var jättehungrig vid 4-tiden. Och i och med att jag precis, alltså jag har flyttat in hit idag, så det finns ingen mat. Jag har redan skrivit in på både Hemköp och ICA efter extrapriset vad jag behöver köpa av det. Jag tänkte jag skulle ta en paus nu i inflyttningen med att köpa, gå och köpa mat och äta någonting. Nu har klockan blivit 20:43, så jag tror det är 2 timmar senare sen jag pratade med er. Jag har varit och handlat, jag har ätit, jag var så otroligt hungrig. Alltså ja, jag sa ju att jag var hungrig. Alltså nu ska ni få se hur det ser ut. Här har vi liksom inget av överhuvudtaget är tomt. Och här har vi liksom precis innanför dörren har jag bara grejer och jag har inte flyttat dem. Nu ska ni då få se köket. Så stökigt. Ja. Ja, alltså. Det är liksom kartonger överallt förutom här. Här är det cleant, ingenting. Annars är det ju liksom överallt. Och här till och med har vi en kartong. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the och 20 och min telefon har satts in på so sleep mode och det är precis vad jag ska göra. Nu har jag bestämt mig för att känna mig klar för idag. Jag är absolut inte klar, men jag har kommit en lång bit känner jag ändå. Det är nämligen så att på torsdag den 31 augusti så åker jag tillbaka till mitt landställe för att det ska vara ett stort event där som hela min familj ska gå på, som jag måste gå på. Så jag kommer åka ner dit nu på torsdag.
Så då kommer jag samla ihop mig fler grejer som jag har lämnat kvar där. Det är bland annat min Sonos-högtalare, min Dyson och min lilla resväska som jag tar, som jag använder så flitigt. Och andra grejer, så jag har inte fått allt upp än. Fastän det känns som att det är så mycket så är det fortfarande grejer kvar där. Så jag kommer vara där från torsdag till söndag den 3 september. Sen kommer jag tillbaka hit. Och sen är jag här. Men jag tänker att jag fortsätter att filma och visa min upppackning imorgon också. Nu blev detta från en väldigt sen tid, men jag ville verkligen filma det här. Så vi ses igen imorgon. God morgon. Klockan är just nu 10:12. Och jag tänkte börja med upppackningen för idag. Och mitt mål är verkligen idag att få allting klart. Alltså verkligen få bort alla påsar, få upp alla kläder. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring. Cause I'm nervous. It's you. Jag tänkte gå och handla. Sen jag pratade med senast så har jag kommit så himla långt. Så jag känner mig så otroligt nöjd. Nu har jag en full bag och den är, jag är nästan helt säker på att det bara är kläder i den. Sen har jag två, en stor påse, en mindre påse, kläder och lite annat också. Det är sånt som kom från mamma och pappa här i Stockholm. Jag har tre olika grejer med återvinning. Jag har även en kartong med återvinning. I den återvinningen som är med, i den kartongen, då är det bara papper. I denna är det bara plast. Och i den andra påsen är det, där är det lite blandat. Det är glas, metall, batteri. Var det också. Jag tänker att jag tar detta med mig nu när jag går och handlar. Så har jag det gjort. Jag tänker att jag tar det stämmer blandat och plast nu. Och sen tar jag kartongen senare. För jag kommer ändå behöva gå ut. För det är ett paket som ska komma idag till mig. Och jag kommer behöva hämta det idag. Så jag kan ta det då. Nu har jag kommit hem från handlingen. Det gick jättebra. Men nu tänker jag i alla fall fixa min middag. För lunch. För det är dags. Det är 13:30. Dags. Och jag tänkte att jag skulle värma till denna. Jag vet inte om ni kan se vad det står, men det är i alla fall toskansk tomatsoppa. Mormor hade köpt denna någon gång när hon var här, som fanns kvar i kylen. Den har inte gått ut och den var ju oöppnad. Så att jag tänker att jag värmer upp hela denna. En sån här är för mycket för mig för att liksom äta på en och samma gång. Men jag tänker att jag värmer upp hela och sen så tar jag det till lunch imorgon också. För jag behöver äta lunch imorgon också. Och då är det perfekt. Sen för att göra det liksom, för det är inte jättemättande, men bara pass, med bara soppa. Så då tänkte jag också, köpte jag makaroner. Jag är en sån otrolig makarontjej. Det ska vara dessa ideal makaroner från gamla makaroner från Kungsörnen. Jag har makaroner till så mycket. Så då köpte jag makaroner som jag tänkte ha i. Sen var inte det planen från början, men jag såg att det var
extra pris på 2 mozzarella. Så då köpte jag 2 stycken. Kanske lägger i det också så blir det ju ännu mer matigt. Framförallt så köpte jag också 2 stycken vitlöksbaguette. Det tänkte jag redan från början att jag skulle ha till. Nu har jag fixat klart maten och jag rekommenderar inte till någon att göra så som jag gjorde. Jag läste på ett ICA-recept med någon tomatsoppa där man gjorde tomatsoppan från scratch. Att man kunde hälla i pastan och låta det koka i soppan. Tyckte inte det gick så bra, eller det var att jag fick röra hela tiden och pastan inte helt och hållet klar. Men så här blev det i alla fall. Så det är ju då tomatsoppan, makaroner och en mozzarella uppe på. Sen värmde jag också i mikron lite snabbt 3 stycken vitlöksbaguetter. Och i glaset här har jag vatten med nya soda stream. Nu ska jag smaka detta, tänker att jag gör det på kamera. Se om det är gott, se om ens mozzarella passar. Det hittar jag ingenting om, men ost i den hittar jag recept om. Just denna, för det står ju på förpackningen hur man kan göra det på 3 olika sätt. Helt okej, det funkar. Men jag skulle säga att koka pastan i pastavatten. Och typ, för alltså det är ju bara att man ska värma, häll upp soppan i en skål och värm det i mikron. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Nu har det gått några timmar sedan jag pratade med er senast och jag har kommit en lång bit. Klockan är just nu 16:19 och jag har verkligen gjort så mycket. Diskmaskinen är tömd, jag har lagt upp här uppe och sen har jag lagt i det också men jag har glömt att stänga. Så, men allt sånt är bortplockat nu. Och sen hur det ser ut här. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur det såg ut innan, men det var fullt överallt här. Jag var precis även ute och slängde sista återvinningen. Så just nu har jag ingen återvinning, men i alla fall min familj, alltså vi får återvinning hela tiden, nytt bara. Jaha, men jag kommer inte få något återvinning nu. Jo, man får ju det typ varje dag. Men just nu har jag ingen återvinning. Jag gick också även då förbi Espresso House. Jag tänkte gå dit igår. Jag gick till Espresso House igår. Men det stod på dörren. Ja, idag stänger vi 16 på grund av personalbrist. Så det blev en kaffe igår. Så det fick bli idag istället. Så jag är jättenöjd. En islatte karamell. Så nu ska jag ta och dricka den samtidigt som jag packar upp det från bagen. Och fyller resväskan, stänger den och sen ska jag gå ner i källaren. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Nu är klockan 5 och jag är helt klar. Jag har packat upp allting, jag har fått ner det som skulle ner till källaren. Det är källaren. Allting är upppackat, alltså det är så sjukt. Det trodde jag aldrig att jag skulle bli klar med igår när jag hade så mycket. Och det var stökigt och det gav mig sån stress för att jag klarar inte av stökigt när det är så. Alltså det är helt otroligt. Här vid dörren där det var massa grejer, det är borta, hela här. Förutom den, men jag ska ju packa i den så den räknas inte. Och sen här var det helt fullt. De grejerna som är där, det är inte mitt. Så nu ska jag förtjäna mig att lägga mig lite i sängen. Ta det lugnt. Sen ska jag ta och fixa min middag som blir toast. Nu har det blivit dags för middag. Jag har fixat middagen och den är helt färdig. Som jag sa så skulle jag fixa toast och det gjorde jag. I mina toast, jag gör dem alltid på samma sätt. Jag har smör, ost, osten är ju olika, men smör, ost, ananas och såna här skivor som man köper i konservburk och oregano på. Supergott, rekommenderar att göra toast på det sättet för det blir så gott.
Och sen är jag en sån otrolig ananasälskare. Så här har vi konservburken. Ananassaften häller jag alltid upp i ett glas som jag dricker upp. Vem det är som i min familj som fixar ananas i en sån här, häller upp det i glas till mig, för att de vet hur mycket jag älskar det. Och sen är det 2 skivor kvar, så de kommer jag äta upp. Och min favoritdricka också passar ju perfekt i det här, Pepsi Max. Jag är Pepsi Max, jag älskar. Så att, ja, detta blir min middag för idag. Nu har klockan blivit 20:08 och jag är i soffan. Datorn här. Så jag ska bara ta och börja redigera den här videon samtidigt som jag kollar på Idol på tvn här. Det har ju börjat igen. Så då har jag på det i bakgrunden. Så jag tänker att jag avslutar videon här. Jag hoppas att du tyckte om den. Då får du jättegärna gilla videon och du får jättegärna också prenumerera på min kanal. Och så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video.